Välkommen till den certifierade coachutbildningen där du får lära dig hur du kan hjälpa andra att designa sitt liv. Brinner du för att hjälpa andra människor, stödja dem på vägen till att förändra sitt liv till det drömliv som de verkligen vill ha? Kanske du dessutom drömmer själv om att leva mer platsoberoende och kunna jobba var som helst ifrån och när du vill. Då är det här en möjlighet för dig. Här på den här utbildningen lär du dig konkreta verktyg, du får träna väldigt mycket, du får feedback på dig själv så att du får en möjlighet att skapa en trygghet i din roll som coach och att du blir den personliga coach som passar dig allra bäst. Dessutom får du lära dig hur du kan marknadsföra dig som coach och så att du får en bra kickstart inför ditt nya yrke. Lyssna här på vad de andra deltagarna som har gått utbildningen tycker. Jag såg ett klipp med Camilla från en intervju med henne på nätet. Och direkt så kände jag förtroende för henne. Jag har sett den här utbildningen på nätet. Då läste jag om det här med digital nomad som gjorde mig intresserad. Jag blev nyfiken och så gick jag in och så fick jag precis just höra om sådana här samtal som fanns på hemsidan. Och jag blev jätteinspirerad och kände att hela kroppen att det här ska jag göra. Och just att jag valde Camilla är ju att hon inspirerar så himla mycket som människa. Men jag kände att jag ville komma vidare i min personliga utveckling och ville helt enkelt jobba som coach. För att jag är så intresserad av Camillas koncept och vill jobba som coach. Tycker att det är ett spännande uppdrag att få hjälpa människor. Personer framåt. Det är en väldigt stor inspiration för mig att se någon som verkligen gör, lever som hon lär. Det var för att jag kände att det var någonting som låg i linje med vad jag vill. Hur jag är som person. Och jag tror att det kan behövas framåt. Jag tror att vi är i den tiden nu. Jag tar med mig en stor kunskap om coaching, en stor ödmjukhet för den här uppgiften att coacha andra människor. Jag har en helt ny plattform att utgå ifrån i mitt liv. Jag har inte bara gjort en personlig utveckling i det här, jag har också bestämt mig för att jobba med det här. Och under de här dagarna så har vi verkligen fått träna de här teknikerna som vi har fått lära oss mer eller mindre på en gång. Och det tycker jag också känns verkligen utmärkande för den här utbildningen till skillnad från många andra. Jag känner att det är verkligen en styrka som jag uppskattar. Den kompetens Camilla sitter med och den har hon kunnat dela med sig. Både till mig som person och till oss som grupp. Vi har börjat med coaching från dag ett och det är perfekt för då lär man sig så fort. Att man gör fel hela tiden och det är en del av processen till att bli bra. Men framförallt tror jag att jag tar med mig det här att man i kommunikation, att man är väldigt duktig på att ge råd och istället ställa öppna frågor och tystnad. Var tyst och lyssna. Mycket information men samtidigt väldigt mycket bra verktyg som jag kommer att ta med mig i nu när jag ska ut och coacha. Så verkligen jättebra. Det har varit ett fantastiskt bra upplägg. Lagomt långa pass, lagomt med dagar. Vi kommer nu att fortsätta på egen hand och det blir jättespännande. Det är nu vi verkligen börjar. Hon är entusiasmerande. Får mig att tänka till. Får mig att se mina styrkor. Vad jag är bra på. Och får mig också att se vad jag kan förbättra. Man märker att hon har ju otroligt mycket kunskap och erfarenhet som berikar hela tiden. Man får många så här aha-upplevelser, vilket är superhäftigt. Jag tycker att Camilla är en otroligt varm och engagerande person. Och hon är en väldigt trygg, grundad och kunnig utbildare och coach. Hon håller oss hela tiden nyfikna och hungriga på mer och inspirerade.
Camilla är inlyssnande, erfaren, mjuk, positiv person som man verkligen tar intryck av. Camilla är väldigt strukturerad, väldigt ödmjuk, inkännande, väldigt tydlig och tillåtande. Att tillåtande att jag får vara där jag är. Extremt kompetent och vet verkligen vad hon pratar om, så att man känner sig helt trygg. Helt underbar, hon har en gåva, en talang. Det är det här hon ska göra. Jag känner att jag verkligen varmt kan rekommendera det här till alla som känner sig nyfikna på coaching och som verkligen vill få chans att tillämpa sina kunskaper ganska snabbt och få träningsmöjligheter. Har man haft det kall eller har det kallet så kommer det inte försvinna, utan vi behövs. En investering i dig själv kommer alltid du kunna använda. Och ju tidigare du gör desto mer kommer du kunna använda det i ditt liv. Är det så att man funderar på att gå en kort kurs, då tycker jag absolut att man ska gå den här kursen, för den är jättebra. Du liksom berikar dig själv med kunskap som du kanske inte får riktigt på det här sättet. På lika bra sätt, lika kompakt sätt. Så sök, gå, kom. Ta steget, för att det finns så mycket att göra inom det här. Det finns så många områden och det finns så många vägar att gå. Så att det är verkligen en fantastisk sätt att också kunna vara fri om man vill bestämma lite själv med tider och sådär. Så att jag rekommenderar det bara. Bara våga hoppa på det. Du får en egen personlig utveckling och du får ett yrke som ligger i tiden. Just do it.